Hallå, hallå där, Simon heter jag och välkommen till en ny video här på kanalen. Nya Acer Nitro 5-serien är här och jag tänkte idag gå igenom vad man får om man väljer en av dessa modeller. Det är gaming laptops med instegschassin, fast så kommer utrustade med den senaste tekniken och prestandan som krävs för att kunna köra de senaste speltitlarna. Och du kan välja mellan olika modeller beroende lite på hur mycket du vill lägga och vilken prestanda som du kräver. Så jag tänker att vi börjar med det de alla har gemensamt och det är självaste chassit. Designmässigt så har Acer valt att gå bort från den designen de hade tidigare med tydligt röda detaljer. De nya Nitro 5 har istället en helt svart chassidesign plus med denna cyberpunk-liknande trycket på baksidan av skärmen för att få lite kontrast i det svarta. Chassit är plast men är fortfarande robust byggt och personligen så gillar jag att de har valt med en mer kantig design på vissa ställen och inte så runda som på vissa andra gaming-laptops kan vara. För då känns det mer som en modern speldator när designen inspireras av traditionella vanliga datorer. Tangentbordet är svart där tecknen är vita samt att WASD är extra vita så man enkelt kan hitta dem. Tangentbordet är såklart utrustat med RGB på 4 olika zoner. Och där kan du välja om du vill ha samma färg på alla zoner eller om du vill ha 4 olika färger, för dig också. Och sedan styr man RGB med Acer Nitro Sense som vi kommer till lite senare i den här videon. Och för att höja och sänka ljusstyrkan så gör man det här. Surplattan hittar vi under tangentbordet såklart och den följer med designen med det svarta, att den bara är helt svart. Vilket är bra att den inte liksom sticker ut helt plötsligt. Sen i de flesta spelen så vill man köra med en mus, men till exempel spel som Hearthstone och andra typer av spel där man inte behöver ha en mus så går det jättebra med den här touchplattan till de spelen. Den är så pass responsiv. Det kommer både som en 15,6 tum och en 17,3 tum för er som vill ha en lite större skärm. Viktskillnaden är runt ett halvt kilo, så man vet om det är värt det att gå upp i storlek. Och på tal om skärmen så kommer det i riktigt trevliga specifikationer. Skärmen kommer utrustad med upp till en QHD-upplösning, alltså 2560x1440. Upp till 165 Hz med upp till 3 millisekunder i svarstid. Det är matta IPS-paneler som är färgrika och har bra ljusstyrka. De kommer som sagt i olika modeller med olika prestanda. Och när det kommer till prestanda så kan du faktiskt välja om du vill ha en variant med AMD eller om du vill ha en variant med Intel. Om du väljer en modell med AMD så får du tillgång till den kraftfulla prestandan från 6000 Ryzen-processorserien. DDR5-ram som har en hastighet upp till 4800 MHz och en storlek upp till 32 GB. Om du istället väljer Intel så får du tillgång till den också kraftfulla processorserien 12th generationen. Upp till 32 GB DDR4-ram med upp till 3200 MHz i hastighet. För lagring på dessa modeller så hittar vi 2 platser för 1.2 PCI Express Gen 4-minnen där du kan få upp till 1 TB lagring från början. Sen även en 2,5-tums plats så det finns gott om plats för att expandera lagringen. Och för att uppgradera RAM och lagring så behöver man ju såklart öppna upp den. Och det var väldigt enkelt. Det var liksom inga jobbiga gömda skruvar och det gick väldigt enkelt att öppna upp den så länge du har rätt verktyg med ett plektrum och en liten Philips-skruvmejsel. Och sen för att kunna klara av de här senaste speltitlarna så behövs det såklart också ett väldigt prestandafyllt grafikkort. Och där kan du välja upp till ett 3070 Ti. Så det kommer kunna lösa den QHD-upplösningen som finns på vissa av de här modellerna och kunna landa på balanserade FPS. Så jag körde lite COD Cold War i väntan på nya MV2 samt FPS-spel som CS och Fortnite och jag blev riktigt nöjd med prestandan. Jag kände inte att jag blev varm på fingrarna från tangenterna för att datorn blev så pass varm. Och det är lite på grund av hur kylningen är. Vi har 2 fläktar på insidan som kyler ner komponenterna via dessa heatpipes. Och tack vare fläktarnas design så tar den in luft under chassit och även från ovansidan. Och sen drar den ut den varma luften på sidorna. Och det är en bra balans mellan bra luftflöde och inte alldeles för stor och tjock dator. För som ni kanske vet så finns det gaming-laptops som är mycket tjockare. Och det är vanligtvis för att de har väldigt bra prestanda och då behövs det väldigt bra kylning. Så här tycker jag vi får en väldigt bra balans på bra prestanda, bra kylning och inte för tjock och tung dator. Så det är liksom en fine line. Och när det kommer till portar så har vi 2 stycken USB-A 3.2 Gen 2 på ena sidan. Sen på andra sidan har vi en likadan USB-port. Där hittar vi också ljudutgång och internetutgång för trådad nätverksanslutning. Bak har vi ladduttaget där det inte krävs mycket kraft för att få in den. En HDMI 2.1 samt en Thunderbolt för Intel-varianten
och för AMD så är den utrustad med en USB-C, men sen har vi såklart Wi-Fi 6 och Bluetooth 5.0. Och alla kommer såklart utrustade med Windows 11. Och på tal om mjukvara så har vi också Acer Nitro Sense. Och där kan man styra fläktarnas hastighet, RGB:n och ljudprofiler. Och där har man också en övervakning på hur varm processorn och grafikkortet blir om man är intresserad av att se det. Nya Acer Nitro 5-serien levererar gaming-laptops med moderniserade chassin som är rejäla. De har bra kylning för att kyla ner just de komponenterna som är i den. De har grafikkort som kommer kunna klara av de senaste speltitlarna som finns ute på marknaden. Även val av processorer som kommer funka jättebra till digitalt skapande. Det är eleganta gamingdatorer som inte ser för gaming ut. Och som ni kanske vet så personligen så gillar jag det. De senaste åren har ju komponenter blivit dyrare och det har ju även påverkat gaminglaptops. Däremot så är Acer Nitro 5 ett prisvärt alternativ med mycket prestanda, goda uppgraderingsmöjligheter och snygg design. De olika Acer Nitro 5-laptopsen finns länkade i beskrivningen och det kommer fyllas på där för de här olika varianterna kommer komma med olika konfigurationer i framtiden. Glöm inte att likea den här videon om ni gillar den, prenumerera på kanalen för att se mer utav oss. Ni får ha det så bra, hejdå!